Nu har jag vägen till solen rätt i ögat här, men jag ska försöka förklara vad jag ska måla här nu. Vi har ju en väldigt fin, fantastisk utsikt där borta. Med fiskegubbar som går där och jobbar och några palmer som sticker upp. Och vi har en härlig stad i bakgrunden där som är solbelyst. Och sen hitanför här har jag några hus som ligger i skugga. Som kan bli jättefint. Och när man ritar upp ett sådant här motiv, då är det viktigt att man inte ritar för mycket. Det är så lätt att man vill ta med allting. Man ser massa båtar här och man ser massa hus här. Och här ser man en sandhäll där borta och massa mera båtar. Och så försöker man få med allt det här på pappret. Och då blir det lite förvrängt när man stoppar ner det så. Så det man ska fokusera på är att jag brukar göra så att jag brukar försöka inte måla så yvigt så att säga. Men jag tittar på de här fiskekillarna som står där och håller på med sina nät och sånt. Och så tittar utan att flytta blicken så kolla vad ser jag för någonting? Vad kan jag urskilja utan att flytta ögonen? Det är inte så mycket. Jag kan se palmerna, jag kan se staden borta för, jag ser några hus där borta. Sen är det inte så mycket mer. Det är ungefär det jag ska få ner på pappret. Det blir mycket lättare att måla på så sätt. Men sen har vi 3 viktiga saker som jag tycker är viktiga när jag målar. Som jag försöker fokusera på men som jag inte alltid lyckas med. Det är att jag bestämmer tidigt. Den ena alltså. Jag bestämmer tidigt var det är ljus på pappret och var det är mörkt som jag ska måla. Det är lätt hänt att man börjar måla där i de ljusa partierna och så blandar man fram en färg som man tycker är bra för det. Så målar man med den och då blir det ungefär lite mittemellan. Och sen målar man i de mörka partierna och gör man likadant. Tittar vilken färg det där är och så målar man med den. Till slut har man då, när man är färdig med teckningen, ungefär allting i samma styrka. Så därför måste man komma ihåg hela tiden att det här är ett ljusparti, här ska jag måla ljust. Lämna mycket vitt, göra väldigt ljusa partier. Här är väldigt mörkt, här ska jag ta mycket pigment och försöka förmörka ner alltihop. En annan grej som jag försöker fokusera på också, det är att jag försöker dela upp bilden i ljusa och mörka, eller varma och kalla partier. Så när jag tittar nu på den här bilden jag har framför mig här nu så har jag ju staden där borta. Den är solbelyst, den är varm tycker jag, mycket varma färger på den. Även den här kajen med fiskgrillarna är också väldigt solbelyst och varm tycker jag. Däremot tittar jag på skuggorna på huset här. Husen, de ligger i skugga, de är lite blåaktiga. Så där kommer jag göra lite kalla färger där då. Så försöker jag tänka på det när jag målar att jag ska ha varma färger på det varma partiet där då. Lite rött och gult, mycket sånt. Och sen blåaktiga färger då i de skugga partierna. En tredje grej som jag försöker tänka på som är lätt att glömma bort. Det är att jag försöker dela upp även i mjukt och hårt. Alltså, var kan jag softa till allt upp? Göra väldigt mjuka partier på vissa ställen och sen kan jag ha lite vassare och mer streck och sånt på andra partier. Och varför jag tänker på det är därför att det blir väldigt lätt att man målar väldigt stelt överallt. Att allt blir krispigt och vasst. För det är ju det, om jag tittar på husen där borta så är de väldigt kantiga och krispiga. Och då blir hela målningen väldigt stel och konstig på det sättet. Så jag får också försöka fokusera på att det ska vara mjukt på vissa ställen och vasst på andra ställen. Och det är de 3 grejerna som jag verkligen försöker tänka på när jag målar. Horisonten tänkte jag lägga lite en tredjedel upp över den. Och där. Kajen börjar här någonstans och så går den väl ungefär hit fram. Så länge här över den. Och sen har vi husen här. Det låga början där. Höger upp. Så där har vi dem. Och sen har vi då de här låga staden där borta. Och min planering här är nu att det här kommer att bli ett ljusparti. Det här kommer att bli ett mörkt parti. Det här kommer att bli varmt. Det här kommer att bli kallt. Det här kommer att bli mjukt, soft här. Det kommer att bli även soft inne i den här staden här. Bland husen där. Här kommer att bli lite vasst och hårt tänkte jag. Där är fokus på bilden här. Jag tar och ritar i lite mer detaljer här nu. Så jag inte målar bort det totalt.
kan se ett litet tak här, har vi tak. Sen har vi en byggnad upp här. Sen ett tak. Sen har vi en byggnad där. Sen har vi ett träd. Drar upp det lite längre där. Ungefär så där. Sen har vi ett träd här. Som är lite lätt upp så. Och ett träd till här. Och en palm här också. Den drar också förbi alltihop. Det här kommer att vara rätt mjukt här, så att säga. Jag ska inte göra så mycket. Det kanske kommer något fönster där och var. Man får känslan av att det är ett hus så här. Ett tak. Skorstenar här. Sådär. Sen har vi lite folk här. Kan jag göra detaljerna sen på det. Sen har vi då någon båt. Vi tar en båt som. Ja. Så, sen har vi en båt. Här ser vi också en fiskebåt. Lite fiskegrejer i. En båt där också. Det ska vara sådär. Det ska inte vara någon båtritning, eller gör det inte. Det är lite lyktor och grejer här också. Sen har vi lite båtar ut på sjön här också. Båt. Många båtar här ute. Fint. Lite krispiga båtar. Så, då börjar vi måla. Och nu försöker jag måla. Nu ska jag måla så att jag färglägger nästan hela pappret först. Med färg så jag får något grund att hålla till på, så att säga. Jag börjar med himlen längst upp här. Den förändras ju väldigt mycket när den kommer ner. Tar inte ren blå färg i himlen. Jag blandar lite violett i den och lite umbra också, så jag får en liten bryten blå färg. Jag tycker inte om att det är för rätt. Sen när jag kommer ner så kan jag ta lite mer blått i den. Så jag varierar himlen lite grann. Så att det inte blir samma blå färg hela vägen ner. Det är mer blått i den här. Så. Och sen när jag kommer ner så tar jag lite fluiden i den. Lite grön ton på den. Och nu när jag kommer ner så tar jag och blandar i mera vatten. Så får jag visa det. Ljusockra till och med här. En ljusockra där. Som får möta lite bleken där, tycker jag. Så här. Går med den lite uppåt istället så möts den här gula färgen här där. Jag ska ändå måla över med lite mörka färger, så jag ska inte stå på hjärtat. Så upp det där. Tittar jag då på havet här så är det väldigt ljus, klar, ren blå färg där borta. Det var nästan väl mörkt den där. Här. Jag målar över vissa båtar, men så. Jag kan måla över båtarna också. Så, och när jag kommer ner så mörknar ju faktiskt den där färgen, blir lite kraftigare. Hela här. Ja, nu gör ännu kraftigare färg här. Lite mer brunnsena i färgen här. Och ner så får jag en riktigt mörk, så jag får en fin toning.
Sådär, då kan det där få torka. Då gör jag så här. Husen där borta. De ska göra i kalla färger som jag sa. Då har jag en violett färg jag tänkte använda mig av. Och blåa färger. Som jag bryter med lite rödsenna för att få fram. Där har ni de färgerna som jag håller mig till där borta. Här uppe är ett skorsten och grejer. Det är lite ljust upp till faktiskt. Så att det inte... Ljuset kommer ju därifrån. Sen har jag lite faktiskt orangea tak här också. Tar jag nästan lite orange och tar lite brun färg och får fram den där orangea varianten. Ett tak. Det ska inte vara så mycket detaljer här inte. Jag ska helst bara få lite ihop det nästa här. När jag kommer ner så tar jag lite kraftigare färger. Det målar nästan inga detaljer här utan jag fyller den här ytan med lite olika blåa nyanser, lila nyanser här. Det är skuggparti, det finns inga större detaljer här. I taket är det lite orange. Det kan man skriva med någon liten röd fläck så här också. Ljus där, så är det lite mörkare här. Nu har vi ett nytt tak här. Lite orange igen. Här när vi kommer ner är det riktigt mörkt. Jag ser att jag har gjort några först. Nu är det fortfarande lite fuktigt här så att det kan bli fint att vara där. Lite streck och vanligt. Lite kraftigare färg. Döjda vinner. Nu har vi den här kajplatsen här nere som jag ska göra. Den ska jag försöka köra lite varmare färger på. Lite solbelyst här. Vi kan ju faktiskt göra hela kaj kan jag lägga på lite orange där. Lite folk här. Så här. Prylar här, det ligger allt möjligt här. Tillsätta. Den har en båt där. På markering att den båten ska inte göra hela båten.
Vi har en båt här borta också. Det är lite lyktor här. Sticker upp lite grejer, fiskegrejer från den här båten. Så det sticker lite grejer lite överallt. Så. Nu kan jag törs inte göra palmerna här nu för de försvinner. Men däremot kan jag göra den här staden här borta. Nu ska jag göra den varm. Så jag tar lite varma färger och gör skyskrapor. Kan jag även ta, vet du vad, helt strikt. Det ska vara väldigt ljust där nu så jag ska absolut inte göra så här kraftiga färger som jag gör. Högerhus har vi där. Täcker upp lite mer. Vissa lite brunare. Vissa lite rödare. Vissa lite grönare. Det kan vara lite blåaktigt till och med här borta. Den varierar med färgen lite grann då. Sen är det fint och där är det inte så skarpt. Så att jag får att spänna lite på den där så den lyses upp lite grann. Sen har vi en väldigt mörk kant hitanför det där. Det är en kajkant som är. Jag tar lite i den också. Lite bilar, lite byggnader. Doppar i lite mörkare grejer på vissa ställen här. Så att man får lite... Känns det lite på gång. Där har vi den staden. Det här vattnet är mycket mörkare. Det är speglingar från husen och palmerna här. Så att jag också ska ta och mörka ner det faktiskt. Här. Mörkgrön färger. Sen kommer vi fram till byggnaderna här. Så att den försvinner lite grann. Och så har vi då den här palmen. Oj! Lite mer ner. Palmen där, vi har en palm. Palm där. Ska lite detaljer här nu. Här har vi en. Det ligger grejer i mörkt. Här har vi inte. Det som går där. Där, det där. Jag vet att det finns. Bil. Bil. Nu kommer det spännande, det är de här palmerna.
Om jag tittar nu på palmen så är de ju inte gröna där, alltså. De är med i den här färgen ungefär. Det är lite kronan här. Och här är lite mer myggen här. Så. Här är lite glesare. Så har den här så lite kraftigare. Så. Och sen ska vi ha en liten stam på dem. Också lite brun. Här har vi ett försök. Den här ska vara lite sned så. Så. Den där går rätt rakt ner. En till. Och den där. Så. Sen var det de här fantastiska måsarna. Man hittar lite så ser man lite. Det ligger lite ljusa fläckar eller vad det är för. Allt behöver se ut som måsar, man kan bara göra lite duttar så här. Det ser bra ut. Då viker upp den så den får torka lite här nu. Och jag ska ju nu sudda bort blyertsen här så ni får se den ser ut. Det är viktigt att det är torrt. Om det minsta fuktigt pappret så kommer det gå sönder. Så det måste vara supertorrt. Och sen behöver man inte sudda de här mörka partierna utan det räcker att sudda. Det där syns ju inte blyertsen. Så att jag suddar bara här där den syns så ser de här ljusa partierna. Jag tycker det är fint att få bort den där för jag tycker att den lyfter lite grann. Så det är längs med hustaken här som jag suddar den. Och kanske palmen har fått något sätt. Och de här husen här borta är viktigt att få bort blyertsen på dem. Och de här båtarna här ute också. Så här är det ingen mer här som har någon blyerts. Så, då ska vi se hur den här blev då. Då ska jag ta bort tejpen. Ska vi se hur det blev den här. En del kanske tycker att det blir lite kladdigt här och jag ser inte ut att veta vad jag gör men jag ville göra det ljust upp till att det mörkar in så det skiftar lite grann där och jag tycker jag fick till det där rätt bra. Jag är rätt nöjd. Så är jag nöjd. Ta bort tejpen ska ni få se hur det blev. Där har vi det. Kommer ni ihåg nu vad jag sa när jag började? Att jag ville ha ljus här och mörkt där. Det har jag lyckats med i alla fall tycker jag. Sen vill jag ha varma färger här och kalla färger här. Tycker jag också jag fått till. Sen vill jag ha mjuka partier här. Och även mjukt inne här så det inte blir så mycket detaljer i den bland husen där. Det är ju inte det som är det viktiga i den här bilden utan bara det här som jag tyckte var viktigt. Så lite softat där, lite softat här och sen palmerna som är de vassa grejerna här som sticker ner och anspelar på den här kajen som är där nere. Så jag tyckte det fick till rätt bra där. Där har vi den alltså. En liten kaj med båtar och hus.